Okay, but we... Cool. Tjena allihopa, Ulla här tillbaka med en ny video. Och idag så ska jag göra någonting som jag absolut inte trodde jag skulle ge mig in på om någon. Men det är ju som så här att Logan Paul är alltså i Sverige. Han är i Stockholm och jag har en kompis som heter Ludso på YouTube, Ludvig. Och jag fick ju för mig direkt att just med tanke på att Ludvig är Logan Pauls number one fan, så tänkte jag att jag ska fan hjälpa honom att hitta Logan Paul. Och så vill jag givetvis inte göra detta själv, så jag tänkte jag tar med en kompis. Och jag tar inte med vilken kompis som helst, utan jag tar med Ludso som då är Logan Pauls största fan. Så jag ska ta mig in till Stockholm nu för att försöka hitta den här jäveln. Och jag ska försöka leta hela dagen efter honom. Jag kommer inte ge mig förrän jag har hittat honom. Och förhoppningsvis har vi lite tur. Glöm inte prenumerera och gilla. Kommentera också gärna någonting trevligt. Ni kan kanske kommentera om ni tror att vi kommer hitta Logan i denna videon. Så sapp säger det. Nu ska jag ta mig in till Stockholm och hitta Logan. Otroligt. Klockan är nu 12:14. Ludso befinner sig någonstans i Stockholm nu. Jag tror han är på TC fortfarande. Jag ska invänta buss nu som tar mig till Jakobsberg. Därifrån ska jag ta mig till T-centralen. Möta upp honom, ta någonting och käka. Och sen börjar vår hunt för Logan Paul. Vi ger oss inte. Vi ska hitta den jäveln. Jag hoppade av bussen och ska ta tåget härifrån till TC. Jag ska möta upp Ludse. Jag ska alltså lokalisera Logan Paul. Han befinner sig i Stockholm nu. Han är här för att göra musik i 1-2 veckor, sägs det. Jag vet inte, jag tror att ikväll så kommer han gå ut och festa och så vidare. Och så kommer vi helt enkelt få se hur vi ska leta rätt på honom. Vi får ta hjälp av mobilen, kolla hans story på Instagram. Ungefär vart han kan befinna sig. Så om vi går in på Logan Pauls story, så har han faktiskt lagt upp någonting. Nej, jag vet inte det. Han gratulerar någon. Som ni ser, han gör mycket musik. Currently. Vad detta kan vara, har jag ingen aning om. Så vi får väl helt enkelt se. Det är med hjälp av hans story vi helt enkelt får ta reda på var han är. Och fråga runt lite och så vidare. Men vi ska hitta fanskapet. Oj, oj, oj. Så det är min uppgift för dagen. Man måste tro på sig själv. Och det känns ju skönt att Ludse är med mig också för att hjälpa mig att leta reda på honom. För er som inte vet så är Ludse väldigt, väldigt nervös när det kommer till kritan. Han har varit det förr, jag har sett han var nervös för. Och nu ska han liksom träffa Logan Paul, om vi nu gör så. Vilket är hans största idol. Så att, kommer Ludse göra bort sig, det sätter jag mina pengar på i alla fall. Så ja, nu har jag äntligen anlänt här på centralstationen. Haha! Ja. Det såg man från avstånd. Det är vloggen, kör bra. Jag är skitnervös, det ser jag tröjan på. Det har vi, han är så jäkla nervös. Ja. Jag sa det också. Ja. Jag är sugen på bojan. Ja. Du är det? Ja. Jag gör det. Inte donken bara. Nej, för fan, nej. Okej, så nu sitter vi alltså på Bastard Burgers. Jag fixade spons, så att säga. Fulla grejer. Likadant som jag sa till Ludde här idag att vi kommer att träffa Logan. Vet du, jag fixar spons, vi kommer att fixa Logan också. Det löser vi. Nu ska vi sitta här och käka lite bojar och sen så börjar vår jakt och hitta Logan på. Vi har inte börjat än riktigt. Vi får ju ta hjälp av mobiltelefonen. Vi hann upp en story för inte så länge sedan. Ja, det var någon tjej nyss som var. Vi försöker se bakgrunderna vad det kan vara och så vidare. Han bor på Grand, det har vi fått reda på. Och utifrån den där storyn Logan la ut för typ 20 minuter sedan så är han där i närheten skulle jag gissa på. Man såg en del byggnader som liknar just det där stället liksom. Det är där vid Kungsträdgården. Ja, jag fattar ingenting, jag kan ju inte Stockholm, jag litar på Olle. Ja, alltså, nu har jag varit där så mycket så lite kan jag. Vi ska checka upp bojan nu och sen så ska vi bege oss mot Kungsträdgården och leta rätt på den jäveln. Ludvig, vi kan ta det lugnt, vi hittar honom. I denna videon så kommer du stå där och hålla om honom. Det kommer inte spinna så här. Det kommer avslöjas direkt så här. Det kommer inte stå jakten på Logan. Videon kommer äta, vi träffar Logan. Ja, exakt. Så det kommer inte spi. Nej. Oj, oj, oj. Titta på den. Lite sötpotatis, cheese. Sen fick jag denna snyggingen också. Så, nu har vi käkat färdigt. Tomt. Nu så börjar våran jakt. Då alltså, så nu ska vi ta oss, resa och sticka härifrån mot Grand Hotel på våran jakt på Logan Paul. Den börjar nu.
Okej, så nu börjar vi närma oss Kungsträdgården alltså. Vi ska gå där och strosa runt lite och se vad vi kan hitta. Nej, nu måste vi fan hitta. Ja, det finns inget annat. Nej då. Vi skulle hitta direkt också, så här, efter 10 minuter bara. Ja, precis. Det hade ju varit det absolut bästa. Så att det kanske blir att vi kanske inte träffar honom nu. Vi får helt enkelt se. Nu är vi på Kungsträdgården, så heter det tydligen. Och kungen bor där, eller kanske inte bor, men han håller hus där. Ja, vi kan inte bara gå runt, alltså vi måste gå någonstans. Grand ligger ditåt, det där är väl grand? Grand ligger dit. Ja, men det är där. Okej, vi rör oss mot Grand Hotel. Okej, så vi har precis anlänt till Grand Hotel här nu. Logan Paul tog en bild här för cirka 20-25 minuter sedan. Var precis där. Nej, vi får sätta oss här utanför och se om vi kan hitta honom, vänta ut honom. Ja, vi är framme. Så vi återkommer. 1 hour later. Det pissregnar, men vi sitter här och väntar. Förhoppningsvis så kommer han vilken sekund som helst. Ja. Det är i alla fall vad vi hoppas. Förhoppningsvis i alla fall. Är du nervös? Ja, jag känner att jag inte riktigt är mig själv just nu. Nej, någonting är det. Ja. Ja, det ösregnar. Vi sitter här och tar ja, vi sitter under något tak. Jag vet inte hur man ska förklara, men vi sitter under något tak i alla fall. Ja. Inte så jättemycket folk, men det är ändå. Med tanke på vädret också. Exakt, det är kanske tur att det regnar. Det tänkte jag också. Hade det varit soligt och så, kanske det hade varit hur mycket folk som helst. Vi sitter här och väntar och hoppas på att han kommer. Precis. Typ. Jag står här också med ett Logan Paul-fan. Hur länge har du stått och väntat? 2 timmar. Två timmar och jag har varit där 2,5 nu. Det är väldigt kallt här nu. Nu har jag dock skojat med Ludde att Logan Paul är här nu. Han är på toa, så vi ska se om vi har stressat han i onödan. Det ska bli kul. Han har nog inte sett mitt sms. Det stod inte mitt sms eller? Nej. Ah, fan. Kolla. Tänkte jag pranka mig. Ja, jag ska fuck, han är här nu. Detektiv Olle. Ja, just precis. Så innehållt på Milton Supreme. Kolla hans story. Och här sitter de. På restaurang och käkar. Och så om man pausar där, vilket vi har gjort, så står det alltså Hoff på menyn. Och jag kollar ju givetvis kartorna. Och då är ju frågan, vart det låg någonstans? De är alltså här vid Stureplan. Ja, vi vet var de är. Ja, vi vet var de är, men frågan är, jag tror inte det är lönt att gå dit. För att de sitter och äter också, så man vill liksom inte... Kommer att störa när de käkar. Men de borde ju komma hit efter. Han hade fortfarande sin träningströja på sig. Exakt. Han är ju inte duschat. Nej. Fan, nej, jag... Där har vi han. Logan, Paul, vad för fan. Det här är helt sjukt. Kommer Lutz att göra bort sig? Det sätter jag mina pengar på i alla fall. Helvete. Bra, bra. Bra. Hej då, what's your name? Ludvig. Ludvig. Yes. Vlogging. I see that. Should I do this or what should I do? Yeah, this is my go-to. Maverick. Right, yeah, Maverick. How do you do the Maverick sign? Upside down. I really want to give you credit for being so down to earth. Thank you, bro. Yeah. Thank you. I try. That's good. Yeah, exactly. Yeah. Oh, you know, they're all like in a YouTube. Yeah, community. Yeah. You've actually met a few YouTubers. Yeah. Yes. Yeah. You've kind of become a meme here in Sweden. Like YouTubers have. Okay. So, cool. So we had to. So we have actually done some kind of a challenge. You know. Okay. Yeah. So our goal was was to find you. Yeah, we travel. I traveled how many kilometers? Like seven? 120, I think. Yeah. Oh, I have traveled like 600 kilometers, you can say. Yeah. From Malmo. You know that? You know Malmo. How long it takes? Like 5 hours? Five and a half hours to train. Damn, bro, y'all are dedicated. Yeah. So that was the challenge, you know? You did it. Yeah, you won. You guys won the challenge. So, did you win? We did. I don't know. Hold on. Vi klarar det. Yeah, we finished the challenge. Is this the end of the vlog? No. I will end it when I come home. Okay, but we did it. Hey, congratulations, boys. Yeah. We did it. We all did it today, huh? Yes, we're here in Sweden. That's great. Y'all ganska det. Utroligt. What does it mean? Amazing. Utroligt. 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 Måste säga det. Jag kan inte andas. Vi har tagit bilder med dessa grabbarna nu. Oh. Och vi bara... Ja. Cool. Fast grejen är ju den. Vilken bild var den bästa? Det är frågan. Ja, det var... Tvekar. Ni gjorde bort det. Vad säger du då? Mitt hjärta. Jag har inte hjärtat just nu. Jag har puls 160. Vänta, var värd, eller hur? Det var värd. Grabbar, och tack för att ni väntade med mig. Ni är skitsköna grabbar på riktigt. Ja, tack så ni mycket. Ni känner det bästa. Okej, så jag har kommit hem när jag är så jäkla trött. Men denna challengen lyckades verkligen. Det var
Jag trodde ändå att vi skulle lyckas med den givetvis. Men vissa gånger så var det ett hopp av att jag pallar fan inte vänta. Men vi klarade. Otroligt. Jag får tacka alla för att ni har kollat på denna vid. Och glöm inte att prenumerera och gilla. Och kommentera om vad ni tyckte. Vi klarade i alla fall. Så att nu får ni ha det bäst. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och så syns vi i nästa video. Ja gud ja.